tänkte jag vlogga och det är sol som ni ser. Och det är faktiskt ovanligt varmt också. Det har varit liksom så här typ 2 grader på dagarna som kallas nu. Ännu kallare på morgnarna då, men nu är det 10 grader. Fast det blåser lite, men det gör inte så mycket. För det blåser inte här vid kaninerna, för det blåser liksom rätt vind. Så det kommer mot den där väggen, alltså från andra hållet då. Och det är grannens garage nu där. Och jag ska sätta kaninerna i hagarna eftersom det är soligt och fint. Och så ska jag städa burarna. Jag börjar med att sätta Silas i hagen. Och jag har lust att ta lite bilder på kaninerna idag. Jag har ingen sån här fin kamera, utan det är en sån här vanlig typ. Men det är så soligt och fint nu. Så ja, vi får se om jag hinner. Där är jag nu, Silas där. Ska jag sätta dörren. Så nu är alla kaniner i hagarna. Silas är där. Nu när jag gör något annat med kaninerna så ska jag ställa burarna. Jag så tyckte vilken sak. Hittade den på en loppis i förrgår tror jag det var. Teddy älskar den. Alltså han älskar att missa in sig i saker. Ni kan få en bild här på när han var i den. Och ja, den gillar han. Bra att ha han inte. De har ju en annan också med så här komönster som de faktiskt brukar sitta i. Speciellt Teddy. Han älskar att känna mycket saker. Så ja, det gillar han. Och Silas har faktiskt också en. Här har han ju så här lite mysigt med handen. Här under har han en som jag har här. Han fixade lite mysigt. Så värmer det bra. Mysigt i vinter. Och jag vet att Silas inte har någon sittsilla. Men jag ska bygga en. Jag måste göra den hos pappa för vi har typ inga material här hos min mamma. Hos pappa finns det massor. Och det är bara att jag glömmer alltid bort den när jag är hos pappa. Sen kommer jag på det när jag kommer hit. Men jag ska till pappa idag. Så jag ska försöka bygga en imorgon. Om jag kommer ihåg det. Jag ska försöka komma ihåg det. Och så på riktigt, det är minusgrader på nätterna nästan. Och spindlarna är fortfarande försvunnit. Jag orkar inte med spindlarna längre nu faktiskt. De är inte mysiga när man ställer burarna. Ja, men nu måste jag faktiskt ställa burarna. Jag vet inte hur länge jag pratar nu. Nu har jag ställt Silas bur och jag tog ut allt här, för jag ska sätta fast den här. För ser ni, jag har ju sån där typ snöre fast där och jag har haft det här också om det har lossnat. Så jag ska sätta fast med sådana, jag tror det heter bultband. Det står att det heter så i alla fall, så jag antar att det heter så. Men först ska jag städa Teddys och Elis bur. Så nu har jag städat Teddys och Elis bur också. Och eftersom att det börjar bli så kallt nu så ska jag byta ut flaskorna mot skålar. Och jag brukar ha de här skålarna till Teddy och Elise på vintern. Eller Elise har jag aldrig haft en vinter, men Teddy har jag haft en vinter. Och då hade han den här förra året. Jag tycker de är så bra, för då kan man liksom, man kan så lätt ta in dem och tina upp dem liksom, för man bara tar ju dem liksom från här. Och så sätter man lite varmvatten och så lossnar den typ direkt. Eller så bara slår man den. Eftersom det är metall så lossnar den jättesnabbt. Då kan man ju tro att vattnet fryser så snabbt. Men alltså jag tycker inte att det fryser snabbare än i Silas skål. Lite snabbare, men hans är ju större. Men inte så mycket alls. Typ inte alls. Så de två. Men jag tar inte sätta vatten i dem nu för jag ska till min pappa ikväll. Så jag kommer att tvätta ur dem, för det är de här jag har i hagarna på somrarna. Så då blev det. Det är så mysigt. 2 matskålar och 2 vattenskålar. Men som sagt, sätter jag inte vatten i den nu då, eftersom jag ska till pappa. Nu ska jag sätta fast Silas höhäck och ta bort de här gamla snörena. Så jag måste gå se om jag hittar en sax. Igår köpte jag ett genomskinligt hjärta till Silas. Hade det funnits grönt så hade jag funnits och köpt det. Men... för jag hade ju köpt ett blått till Teddy och ett rosa till Elise. Så nu har alla varsitt hjärta. Jag tyckte det blev fint, jag vet inte. Det är såna här när jag menar som jag ska sätta fast höhäcken med. Som det stod att hette bultband. Så nu har jag tagit bort den. Jag skar av snörena. Och nu ska jag sätta fast den med snörena. Och jag fixar in Teddys och Elis höhäckar. För jag har snöre där också. Men det har hållit mycket bättre än vad det gjorde i Silas bur. Så nu ska vi se. Jag tror det här kommer bli mycket bättre. Så nu sitter den jättebra. Den kan absolut inte flytta på sig. Så nu ska jag fylla den här. Så, det finns bara en sak kvar att göra. Och det är att sopa. Nu har jag strukt klart
Men det blev molnigt. Det är så synd. Jag tänkte ta lite så här fina bilder på kaninerna och så där. Så blev det moln. Jag vet inte. Såklart jag kan ta bilder ändå, men det är finare om det är sol. Vi får se hur jag gör. Jag ska först packa. Och sen så, om jag hinner går jag ut med dem. Och då tar jag med kameran och så får jag se om jag tar bilder. För jag har sett i kameran på laddning nu så. Nu ska vi se transportburarna. Jag har tvättat Teddys och Silas madrasser. Titta, nu är den ganska vit igen efter att han har kissat på den ett antal gånger. Och Silas blev också ganska ren. Och ett tips jag ska ge er om hur man får madrasser jätterena är att man glömmer dem ute under snön. Det gjorde jag. Man behöver inte glömma dem ute. Man kan ju gräva ner dem under snön när det är för mycket snö. För jag glömde mina ute under snön förra året. Och de var där under i cirka två veckor. Det var när vi inte hade så mycket tävlingar. Vi hade typ paus. Och då blev de jätterena. För att de var ju helt frusna. Men då tog jag liksom in dem och tina upp dem. Och skällde av dem. Och då blev de verkligen jätterena. Så det är ett tips. Det ska jag göra i vinter tror jag. Med mina. Då blir de rena. Så där är nu de ute. Och här ser ni bättre hur det ser ut med hjärtarna. Jättefint. Och nu ska jag gå in och packa både kaniner och saker. Och saker åt mig. Men vi ses efter det tror jag. För det är inte så intressant att se när jag packar kaninsaker. För jag har visat förut när jag packar mina kaninsaker. Det enda jag har med är typ selar och... ja, lite sånt. Inte så mycket. Det är ingen tävling här igen. Men det är träning. Den ska jag på. Det är på söndag. Men nu går jag in och packar. Och så får vi se sen om jag kommer ta bilder på kaninerna eller inte. Så nu är jag ute igen. Och alltså solen kommer och sen försvinner den. Och så håller den på så. Så jag... man vet inte riktigt om det kommer vara soligt eller inte. Men antagligen inte. Jag tänker ändå ta bilder på dem för jag vet inte. Och alltså det är bara sån här kamera jag har, den är inte så här så bra, det är bara så här vanlig. Men det blir fortfarande mycket bättre än om man tar med mobilkamera alltså. Och jag tänkte ha de fina selarna, eftersom att, ja, då blir bilderna finare typ. Så, alltså vem ska jag börja med då? Tror jag börjar med Silas. Nu är jag inte riktigt i skogen med Silas, men alltså, ja det är ju typ skog. För jag tänkte så här. Bilder blir löv, men det fanns ju inga löv någonstans i skogen. Men det blev ändå helt okej bilder. Alltså de blev inte så jättebra för att det blåser och han ville inte sitta still. Men alltså det är bättre än de bilderna jag tar med min mobil i alla fall. Så nu ska jag gå vidare med Silas och ta någon bild kanske när han inte är i skogen. Och så ska jag ta fram Teddy. Nu är jag i skogen med Teddy och tog lite bilder på han. Samma ställe som med Silas. Men de blev inte så jättebra. För han ville inte sitta så fint. Han satt typ sådär. Fast med öronen ännu mer ner. Och sen när man är här så är man ju sådär nära vägen. Men man syns ändå inte. Så alltså det är såhär, alla personer som går förbi vet inte att man är här. Alltså nyss kom det förbi en person som gick ut med barnvagn. Och sjöng såhär jättehögt på barnsånger. Och där trodde ju såklart ingen hörde, men jag var ju här. Men då kan det gå. Men nu ska jag gå hem med Teddy och så ska jag gå ut, och så ska jag ta Elise och gå hit med henne också. Nu har jag sällan Elise och nu ska jag gå till skogen och ta lite bilder på henne också. Nu har jag gått hit med Elise. Någonstans. Alltså, inte riktigt där var jag typ förut. Alltså det var så svårt att komma hit. Det är typ hål överallt. Och så tänkte jag komma hit med en kanin som vägrar sitta i famnen. Men vi kommer inte hit för att det blir inte så fint när jag tog bilder på Elise bland annat höstlöv. Hon är liksom, hon syns inte så bra. Så jag tänkte mossiga stenar kanske är fint för henne. Jag får se om det blir några fina bilder här, förhoppningsvis, för det var väldigt jobbigt att komma hit kan jag säga. Nu har jag tagit lite bilder på Elise där bland stenarna. Och vi har gått tillbaka, så nu har vi gått den värsta biten. Men det här jag menar med att det är hål överallt. Det är så här stora hål också. Så det är verkligen svårt att gå. Och det är väldigt brant också. Men nu har vi den lättaste biten kvar att gå. Så nu ska jag gå hem med Elise. Och bilderna blev inte så jättebra. Men de blev bättre än de jag tar med mobilen. Och jag kommer säkert lägga ut dem på min Instagram och där heter jag Malins kaniner. Så gå och följ mig där ifall ni vill se. För jag kommer säkert lägga ut många av dem där. Men nu ska jag gå hem med Elise och så ska jag gå in och äta. Så vi ses efter att jag har ätit. Förlåt för att det är lite mörkt nu. Men det börjar bli ganska mörkt ute. Och nu är det middag och jag ska precis åka till min pappa. Men först ska jag ta in vattenflaskorna. För nu kommer jag inte behöva dem förrän i vår sen. Det där lät sorgligt på riktigt. Ah, ja, så är det. Så jag ska gå in med dem nu först. Sen ska jag åka.
ut kaninerna i den sportburna gången. Så jag ska sätta kaninerna i transportburna och jag tar med Elisa i transportbur dit. För jag kan, alltså hon hatar verkligen att vara i famnen, så jag kan liksom inte bära henne från buren till hagen. Utan att, liksom, om jag gör det så måste jag liksom sätta ner henne 30 000 gånger. För lilla mamma hatar att vara i famnen. Hon liksom sprattlar, hon hatar på att vara i famnen. Utan liksom, alltså hon kan komma fram till mig. Hon bara hatar att bli buren. Men att sitta still i famnen går jättebra, jag vet inte. Jag funderar på att kanske kastrera henne, för hon är ganska där. Det brukar ju kunna bli bättre. Och hon är så här, hon är alltid så här aggressiv. Hon typ så här vill bita fast i kläder och är allmänt bara jobbig helt enkelt. Det är inte för att hon är brunstig, för att hon är alltid så. Hon har alltid varit så. Hon är en liten busunge. Precis som Teddy, fast Teddy är mer en busunge. Och ja, nu ska jag sätta Elise i transportburen och bära med Teddy samtidigt bort och sen sätta Silas också i transportburen. Så ska vi åka. Man skulle ju kunna tro att Teddy är den som är absolut så här svårast att hålla i, att han är jättevild och så här, men han sitter ståstill i famnen. Alltså han sprattlar aldrig och liksom så här. Han sitter helt still. Så Teddy och Silas bär jag in samtidigt liksom, båda två, en i varje hand eller arm eller vad man säger. Men Elise är typ omöjlig att bära in, så det är lite skillnad. Så men nu ska jag sätta Teddy i transportburen också och så Silas, och sen ska vi åka. Just nu står jag och väntar på mamma, och under tiden fixar jag lite mysigt till Silas i hans koja här. Jag vet inte, ni ser inte, men det är så här som halm på sidan av väggarna, så det känns skit. Värmer nog bra. Men nu ska vi åka. Nu är jag framme, så nu ska jag fixa alla burar och sätta dem dit. Förlåt för tvättmaskinen i bakgrunden nu, men jag hoppas ni har någonting i alla fall. Efter att jag hade sett kaninerburarna så gav jag dem mat och allting, men jag glömde bort att filma det. Men nu ska jag inte göra med kaninerna, för det är kväll. Så tack för att ni tittade på den här vloggen, så ses vi nästa.